Du kan känna dig skör som glas, tunn som isen på sjön när vårsolen värmer, svag som om det vore ditt sista andetag och ändå välja att vara en diamant, okrossbar. Att känna sig vilsen och osäker är en del av det förflutna som du bär med dig. Och är entrén och välkomstmattan på någonting nytt till nästa nivå av det som är du. Det börjar nämligen i förvirring och det avslutar även där. Det är bara att du gör det på en högre nivå. Det går inte att undvika. Så använd det. Se vad de känslorna vill säga dig. Använd det och var den diamanten som du är. Okrossbar. Känn ingen skam över att du känner dig trasig. Du kanske är trasig, men du kommer att klara dig. Även om det känns som att du ska gå sönder. Smärta som läkt är ren jävla styrka. Så var en diamant. Sårbar och okrossbar. Glittrande, skimrande. Värdefull. Du är värdefull. Du är så jävla värdefull.